Det är sjukt hur annorlunda det, är det var då kontra nu. Mm. För Då var det liksom analogt, mm. alltså, ett kvitto på att du slog igenom var att det var kö. Ja. Det är ju så jävla annorlunda ja. gentemot <laughs> idag. Men eh, det är bra om det är det också. Alltså, det är inte dåligt. Nej, sorry. Är alltså... Men du måste bli bekräftad på internet. Vad tycker ja. du om det internet för, alltså som komiker? Nej men Jag tycker att det är jobbigt. Alltså. Det, det är, för det första så eh, är det en, en form som jag inte riktigt behärskar. Tycker jag Jag fattar inte riktigt det här. Jag, jag startade ett TikTok-konto för några månader sedan, men jag vet inte vad jag ska ha till. Så det är jättedåligt. Jag är jättedålig. Jag har bara lagt upp så gamla klipp och sådär är helt värdelös, jag fattar inte liksom. Men det är... jag...